Om domprosten Jonas Dubb berättas att han var en pigg åldring, som också kunde titulera sig riddaren av konung Karl XIII sorden. Sin tjänst som domprost i Linköping tillträdde han 1801, 62 år gammal och han kom sedan att med kraft tjänstgöra i 22 år. Jonas Dubb föddes 1739 i Västra Husaby socken i Östergötland på 1770-talet var en kunglig hovpredikant, kallad av enkeldrottningen Luisa Ulrika med tjänst i Klara församling i Stockholm. Under sin tjänst där skrev han ett brev till stadens högsta kyrkliga konsistorium, eller domkapitlet som det numera heter, i ett ovanligt ärende. Det handlar om hur han ska gå tillväga för att kristna en hedning. En man med ursprung i Indien vid namn Tom Dumper ägdes enligt brevet av superkargören Jacob Har, som köpt honom av en dansk i Indien. Tom Dumper var alltså slav, men hans ägare verkade mycket mån om att Dumper skulle kristnas varför denne undervisades i kristendom. I april 1776 var det dags för dop, och uppdraget hade gått till Jondubb Dubb som dock inte var helt säker på hur han skulle gå tillväga, och därför skrev brevet till konsistorium. Han fick sedan ett utförligt svar på hur han skulle gå tillväga. Som domprost här i Linköping kom han att genomdriva ganska hårdhänta renoveringsarbeten på domkyrkan en storstädning inte ens han själv kan ha varit särskilt nöjd med. På plussidan kan skrivas att Jonas Dubb gjorde betydande insatser inom fattigvården och på det sociala området. Och det var bland annat tack vare honom som griftgården här kom till stånd. Visserligen var det landshövdingen som var initiativtagare, men det var Dubb som såg till att planerna förverkligades. Och det var också här han begravdes efter att han avlidit den 19 september 1823.